Victor Rydberg räknas som en av Sveriges viktigaste författare under slutet av 1800-talet i perioden mellan Carl Jonas Love Almqvist och August Strindberg. Då grav hans mest berömda verk är romanen Singoalla och dikten Tomten. I romanen Vapensmeden som tillkom under senare delen av hans liv skrev han också dikten Betlehems stjärna som sedan tonsattes av Alice Tegnér och som inleds med orden Gläns över sjö och strand. Viktor Rydberg föddes den 18 december 1828 på det gamla senare rina slottsområdet i Jönköping. den var slotts och fångvaktmästare på det kronohäkte som fanns på området. Efter sin skolgång i Jönköping studerade han en tid i Växjö innan han återvände till hemstaden och började skriva för lokaltidningen Jönköpingsbladet. När tidningens ägare sedan flyttade efter att ha köpt Göteborgs Handels och sjöfartstidning följde Victor Rydberg med. Och på GHT stannade han i 26 år. Så småningom gifte han sig och flyttade till Djursholm utanför Stockholm. Och även där fortsatte framgångarna. Han valdes bland annat in i Svenska akademin och fick sedan också en personlig professur i kulturhistoria vid Stockholms högskola. Efter en kort tids sjukdom avled han den 21 september 1895 i sin bostad Villa Ekeliden. Vid begravningsakten som ägde rum i Klara kyrka i Stockholm deltog bland annat hela Svenska akademin men även kung Oscar andra. Viktor Rydberg gravsattes sedan här på Östra kyrkogården i Göteborg, som då kallades Nya begravningsplatsen. Mausoleet som invigdes fem år efter hans död ritades av Hans Hedlund. Bysten av Viktor Rydberg utfördes av skulptören Johan Börjesson och gjuten 1898 vid Mejes konstjuteri i Stockholm.